kvällen runt. Robbe, du var så tätt. Ja, den gula. Axel. Här, med mig, hallå! Nu
Stanna på skott. Abbo, mycket längre ut. Och så vänder vi om killar. Alla i positioner. Kom igen. Hela vägen är fylld. Orka, orka, orka. Spång 1, Sollentuna 0. Thank you.
1-1. Förresten, mål Affe. Fundera på vart pressen kommer nu. Flytta över. Bra Bilal. Hem en halv. Hem lite, hem lite, hem lite. Bilal, Bilal, Bilal. Nej, jag blockar spjall. Tryck upp en så. Bakom Lukas. Men Loa har han. Han är på hans sida. En så, tryck upp. Givet till. Hjälper Abbo, kom igen nu! Ja, din position Bojan, hela vägen, hela vägen, hela vägen hem. Ja, hörna Bojan, snabbt tillbaka, snabbt tillbaka, snabbt tillbaka, titta vart de är. Vad väntar vi på Albert, varför sätter vi inte på alla de där spelarna, har ryggen emot? Albert, om du ser ett sådant som är fast. Och så rätt sida, alla svarta rätt sida, Affe rätt sida, rätt sida.
Bad och byter. Charlie Bad och byter. Bra positioner. Ja, bra roll! Utöver då! En sån, Adam! Och så visar vi oss! Spånga 2, Sollentuna 1. Två två, mål Axel. Kaspian,
Sollentuna 2, förlåt, Sollentuna 3, Spånga 2, mål Axel. Hur är det då? Bra pass, Vidal! Men killar, upp nu, det gör ingenting! Bra spel, grabbar! Daniel! In och nicka, Bilal stannar och skjuter. Vi går på returen, grabbar! Alla rätt position nu! Alla rätt position! Kom igen, Filip! Titta upp på bollen är, vart motståndarna är. Tre, tre. Vi kör Loa vänster, Adam höger, jag står på jacka.
Kasper på mitten. Så kör vi Afrika kör forward. Så kör vi Rod på vänster och Klas börjar på höger. Vi börjar! På med jackan lite upp på bänken. Hem! Jobba vi! En mot en! En mot en! Adam, prata då! Bra Daniel! Bra Daniel, vi pressar upp. Yes. Vad är det? Är straff eller? Straff, ja. Förlåt, det var inte det. Nej, jag såg att det var hans. Jag ser inte linjen. Ja. Hemåt! Vi får en hörna!
Kom igen och spela det, killar. Ställer vi upp oss, killar, snabbt i position. Kom igen, orkar vi. Spånga 3, Sollentuna 4. Mål Axel. Fyra, fyra. Lucas!
Bollen lite snabbare kast, Pia. Ja, de är med. Kom då. Linus, vi har bollen. Bra spela, killar, upp och hoppa. Det är en bra glidtackling. Mycket bra glidtackling. Vi är på boll. Spelar vi, så flyttar vi hemåt. Och så ställer vi om. Det är bra. Kolla vart killarna är någonstans. Kom igen nu! Bollen är igång, spelar vi! Flyttar vi över, här är din! Sex, fem. Spånga leder.
tillbaka. Längre fram killar så vi kommer upp till banan. Nu pressar vi. Nu. Fram. Klipp. Jarrod! Kom med Lukas. Bra roll. Så bra. Bra. Noggranna sista minuterna. Kom igen nu. Har vi kul? Lirar vi? Orkar vi med då? Bra jobb Charlie. Jättebra. Spånga 7, Sollentuna 5. Den är svart, har vi kul här sista minuterna. Nu lirar vi, kom igen. Passar vi runt den? Ja, tar vi kickkastet. Bra tanke. Tar vi positionen killar? Det är bra Lukas, kriga. Det är bra Linus. Grejer, eller? Nej, men du får ta det klart. Axel. Hej!
Det finns ett omklädningsrum om du vill ta med. Ja, det finns bara två. Mycket roligt. Ja, jag vet inte.